Jag satt igår när vi käkade middag och jag sa till dem, ni undrar säkert vad jag gör här. Att ni tycker att jag är typ dum i huvudet. Att jag är här 41 år och spelar fortfarande i landslag. Men så sa jag till dem, vänta tills ni kommer nära slutet. Då kommer ni förstå allt det jag gör nu. Att det blir någon sorts panik, att man vill inte sluta, att man vill fortsätta. Sen har jag också en mentalitet att jag vill fortsätta och kunna prestera. Och jag ska vara här på grund av det jag presterat. Och inte bara för att jag är Ibrahimovic och har gjort mer än 500 mål. Har vunnit mer än vunnit 34 troféer. Spelat i topp 5 klubbar. Topp 5 bästa i världen klubbar. Nej, inte på grund av det. Eller att jag har mest mål i landslaget. Utan man vill framåt hela tiden. Jag känner mig inte nöjd. Jag vill prestera. Jag vill ge mer. Men när man kommer vid mållinjen där alla börjar säga det räcker, det funkar inte längre, det är då jag kickas igång och då får jag någon adrenalin att jag vill bara fortsätta. Sen var det rätt fina bilder som kablades ut här när din äldste son Maximilian och du spelade i tillsammans här. Jag tänkte som förälder måste det vara en hyfsat stor känsla. Berätta hur det var och ser du någonting i dig i honom? Som fotbollsspelare. Om du pratar med han, då har han inget från mig. Om du pratar med mig, då har han allt från mig. Men det var kul, det var speciellt. Han var taggad, det kan man lugnt säga. Han sa han ville skada mig också. Om vi kom i en duell, så jag sa till tränaren, lyssna, sätt oss i samma lag. Annars det kommer inte se bra ut. Men han utmanar mig. Han är taggad. Njuter du lika mycket av din fotboll idag som du gjorde för 10-15 år sedan? Hej Zlatan, här uppe, långt bort. Njuter du lika mycket? Eller jag börjar bli gammal, jag ser rätt så bra. Vilka vinner allsvenskan tror du? Den har väl inte börjat. Så nu du ska ge mig en fråga där alla ska prata, där jag ska säga Hammarby och nu de ska attackera en, kritisera en. Vad är det du vill höra, Hammarby? Nej, jag vill höra det du tror. Vilka du tror kommer vinna? Hammarby. Du tror de kommer vinna? De kommer vinna. Ja, tack. Bra. Nu har du fått dina pluspoäng. Zlatan, du besökte ju Qatar under VM. Vad tycker du om landet och vad tycker du om mästerskapet som arrangerades där? Fantastiskt. Vad hur grymt som helst. Jag menar, jag och familjen var där i 2 dagar. Organisationen, 10 poäng. Upplevelsen 10 poäng, matchen 10 poäng, publiken 10 poäng, maten 10 poäng, resan 10 poäng, VM 10 poäng. Allt var 10 poäng. Vad ville du höra? Något annat? Fortsätt. Nej, men det är klart att man blir nyfiken. Det har ju varit mycket kritik mot landet och alltså brott mot mänskliga rättigheter och så. Du är givetvis nyfiken på att höra hur du såg på landet och på VM ett stort. 10 poäng.